Som ordförande för Svenskt Näringsliv är Leif Östling en av arbetsgivarnas tyngsta företrädare. Att han haft bolag i Luxemburg och på Malta och på så sätt sluppit betala svensk skatt på delar av sina inkomster väcker stark kritik. Till och med från hans egen styrelsekollega i arbetsgivarorganisationen. Den här typen av skatteplanering är ju inte bra. Det är viktigt att vi har en hög skattemoral i Sverige och att de som bor och verkar i Sverige generellt betalar skatt i Sverige. Otroligt viktigt. Igår försvarade Östling sitt skatteupplägg. Jag tycker jag har gjort rätt för mig i Sverige. Mer än de allra flesta andra. Hur att du har betalat mer skattekronor räknar, menar du? Ja, för fan. Jag har betalat för minst tusen skattebetalare. Nyheterna har idag sökt Leif Östling för en intervju men inte fått något svar. I ett uttalande står han fast vid sitt agerande men skriver att han uttryckt sig slarvigt. Han betonar att det han sa står för honom och inte Svenskt Näringsliv. Och sen så tycker jag att hans uttalande i intervjun i Uppdrag granskning är ju både slarvig och olämplig. I synnerhet om man är representant för Svenskt Näringsliv. Malta och Luxemburg har länge varit en nagel i ögat på resten av EU. Finansminister Magdalena Andersson åkte idag till Bryssel för att träffa sina europeiska kollegor. På dagordningen står bland annat just skatteparadis. Unionen planerar en gemensam svartlistning av länder som underlättar skatteflykt. Och det handlar i grund och botten om att varje företag och varje privatperson måste ställa sig frågan: kan jag stå för det jag gör? Kan jag se mig själv i spegeln? Se på mina anställda, se på min familj och stå för det som jag gör? Det finns ju alltid en egoism i det hela. Och man frågar ju sig också, betalar man in nu 20-30 miljoner per år? Vad fan får jag för pengarna? Får du inget för pengarna, menar du? Inte mycket. Va? Nej.